Tommy Fredriksson, idag där man alltså spelar innebandy. Hur gick det då? Ja, det till att börja med är jävligt tufft, va? Det är ju intervallträning. Vi kör ju 4 gånger 15 minuter då med flygande byten. Så att det är korta, tuffa intervaller som är hockeylika. Sen banden, de unga idag tror jag. Brukar förra gången var de äldre som vann, så att det är krig. Jag såg att du kollade pulsen på Erik Hanses här efter matchen. Är det någonting du gör på alla lirare? Nej, inte alla lirare, utan målvakten hade det idag då. Den ligger ganska högt då, under en timme spel. Va? Varför kör man innebandy? Du sa att det är innebandyträning, men det måste ju ändå påminna lite om hockey. Påminner oerhört mycket om hockey. Speluppfattningen är med, matchlek, du ska göra massa beslut, teknik, koordination, snabbhet. Allting är med egentligen. Och så är det roligare än att cykla. Ja, det behövs det också i och för sig. Löpning, cykel, mycket annat styrketräning. Men det här är ju en viktig del i eftersom det är ganska hockeylek. Ja, den här veckan då, hur har den sett ut? Många pass? Ja, den här är lite lugnare vecka. Så vi har väl sammanlagt, 10 pass den här veckan. Och nästa vecka? Ja, vi avslutar lite tidigare. Det är ju midsommarvecka. Så att vi kör måndag till onsdag. Och sen är det ledigt efter onsdag passet på eftermiddagen. Jag vet att det finns två olika sorters veckor, men jag tror det olika sorters dag också. Vissa som du kör 2 pass, vissa som du kör 3 och vissa som du kör återhämtning. Kan du berätta lite? Ja, då, vi har ju måndag har vi alltid 2 pass. Då. Sen vissa tisdagar har vi 3 pass. Då. Klockan 8, 12 och 16 när vi gasar på lite. Onsdagen försöker vara en återhämtningspass då, med kanske 1,5 timme individuell träning. Distansträning, vissa jobbar med styrketräning och lite andra saker som man behöver då. Sen lördagen också är individuell återhämtningsträning. Då. Hur ligger de till? Jag vet att ni har genomfört tester på de flesta nu. Ja, vi har haft tester på de flesta. Och de testerna vi har genomfört, det är ju de här klassiska. Man kan titta på kondition, styrka, snabbhet och explosivitet. Då. Men om vi tänker då på de här VO2-testerna, det är ju konditionsvärdet. Så ligger vi ju riktigt bra till i år tycker jag.